Hej allihopa! Jag heter Anneli Skogsberg och jag har fått i uppdrag här att föreläsa lite grann kring känslomässig hantering så här i de här tiderna vi befinner oss i. Och det kan ju vara en omställning och påfrestande på många sätt. Det behöver inte vara det. Vi ska titta lite närmare på detta. Och det känns jättespännande att vara här. Jag tänker att under de här föreläsningarna, upplägget kommer vara som sådant att det kommer vara 30 minuter som jag föreläser. Sen kommer vi ha ungefär en kvart där vi reflekterar, tar en frågestund. Det kanske har kommit upp saker i chatten som vi kan ta upp kring. Ja, så att jag tänker att vi kommer ha ett individuellt perspektiv. Så det är mycket så observation av sig själv, tänker jag, under de här föreläsningarna. Och det är klart att jag kommer prata utifrån forskning och det jag kan utifrån min teoretiska bakgrund. Men jag tänker att det kan vara hjälpsamt att reflektera, hur är det för mig själv, liksom? Just där jag befinner mig nu. Och jag är van att jobba med behandling av psykisk ohälsa och älskar det. Jag tycker det är jättespännande och framförallt att utveckla. Alltså om man mår dåligt och man kan förbättra en annans persons mående till det bättre i samklang och i dialog framförallt. Så det är lite ovant för mig. Föreläsningar gör jag, men jag gillar också att ha den här dialogen. Så därför är det viktigt att ni får komma med reflektioner och tankar, även efteråt, tänker jag. Och som alltid så tänker man att åh, jag ska hinna med att prata om så mycket och det ska bli väldigt djupt och så. Men det kan jag säga att det kan bli lite ytligt, vissa saker som jag går igenom lite snabbt. Men då vill jag gärna att ni, om ni vill, fördjupar er i det och liksom tittar vidare och reflekterar. Och jag tänker att idag blir det lite mer grundläggande för att vid nästa tillfälle liksom kanske prata lite mer hantering och det som överskriften var, det här känslomässig hantering. Och att vi mer utforskar och observerar idag, kan man säga. Jag tänker att vi går in lite grann på först, vad är en kris? Och den kan man ju prata på samhällelig nivå, men man kan ju också prata i individperspektiv. Och det man brukar säga är att den ofta är oväntad. Det är någonting man inte väntar, någonting som sker som man inte liksom har väntat sig. Den är oviss. Man vet inte riktigt vad kommer att hända. Hur kommer det bli? Den är också oplanerad. Man vet inte. Det finns ingen planering kring det. Och den är också oförutsägbar. Alltså, hur kommer det här bli i framtiden för mig? Och jag ville ta upp lite grann olika reaktioner som kan ske. Och det kan ju vara så här att man inte idag upplever sig vara i en kris. Men vi pratar lite förebyggande också. Att det kan vara hjälpsamt om man känner på ett visst sätt att veta, okej, men det är kanske därför, för att det här är jobbigt för mig på något sätt. Och då kan det vara normala reaktioner på en situation som är onormal, liksom. Någonting som är någonting nytt, som jag inte vet hur jag ska förhålla mig till. Att det är en väldig omställning. Och att det kan ge att man blir mer uppmärksam på det för att försöka förstå det. Man blir lite mer känslig för sinnesintryck, det som möter en. Och det är ju också för att kunna parera för den, för att liksom förstå den. Man kan känna sig ledsen på olika sätt. Man kan känna sig rädd. Man kan känna sig stum. Alltså att man är lite mer likgiltig för sina känslor. En känsla av hjälplöshet kan infinna sig.
För man vet inte riktigt, hur kan jag bemöta det här, vad kan jag göra? Och man kan ha svårt att koncentrera sig, för man är upptagen av att liksom försöka förstå det som händer. Beteendet kan se lite olika ut, och det är lite för att jag tar upp det här också, att det kan variera. Man kan bli mer överaktiv, man kanske sysselsätter sig mer. Eller man blir mer initiativlös och vet inte riktigt vad man ska ta sig till att göra. Kan känna sig otålig. Och också, jag har ingen förmåga att agera och göra någonting i den här situationen. Och det som är viktigt att liksom tänka på är väl att en specifik händelse som är påfrestande för alla. Det kan ju vara så här att det är individens upplevelse av händelsen som är avgörande för om personen liksom riskerar att man mår dåligt av den. Så. Och det kan ju vara så här att många återhämtar sig spontant efter en kris. Men också viktigt att det finns något slags skyddsnät som kan hjälpa om man får svårare reaktioner. Om det är svårt för en själv att hantera det, tänker jag. Jag tog upp lite olika principer för krisstöd. Och de här är ju principer liksom samhälleligt, men även individuellt. Som man skulle kunna ta med sig. För att titta på hur är det för mig? Och vad behöver jag? Alla människor behöver liksom känna en känsla av säkerhet. Att liksom få kroppen och känslan att förstå att kanske faran är över. Men, och att det inte är optimalt för kroppen att liksom förbereda sig för flykt. Eller för kamp eller för underkastelse. Men det är ju också väldigt svårt om man upplever att det inte är säkert. Vilket det kanske kan göra nu, jag vet inte. För vissa kan det göra det. Vi vet inte riktigt var vi befinner oss i den här, liksom utifrån corona om man tänker. När det är någonting mer konkret, som att jag har befunnit mig i ett brinnande hus och jag har tagit mig ut och jag har kommit i säkerhet. Då är det enklare. Men när man liksom befinner sig i det, i hela samhället på något sätt. Då kan det vara lite svårare. Men att liksom ändå fundera på vad är det som gör mig säker i den här situationen. Ett lugn. Att på något sätt försöka liksom dämpa stresspåslaget. Att man skapar en trygghet och en kontroll. Kanske över sin egna situation. Vad kan jag göra i den här situationen för att liksom göra mig själv lugn. Och det kan ju vara, ja, det kan ju vara konkreta saker som att få liksom dricka en kopp varm te eller få en filt runt sig. Och det kanske inte är helt relevant i den här värmen vi befinner oss i nu. Så det kanske är mer att ta någonting annat konkret, någon läskande att dricka eller alltså konkreta saker som gör att man mår bättre i situationen. Det kan också hjälpa att få information. Vad är det som har hänt? Vad kommer att hända? Det skapar också en viss kontroll. Men det man kan också tänka på att det är ju mycket medierapportering. Och om den är för intensiv så kan ju det vara att kan vara lite svårt att distansera sig från det här inträffade. Och då kan man också begränsa sig hur mycket man tar del av det. Att man liksom ser, men hur mycket behöver jag veta? Liksom. Sen tillit, vad kan det vara till sin egen och samhällets förmåga? Det kan ju vara att få klarhet vad som händer. Vad finns det för resurser för mig? Även liksom egenvårdsråd, hur kan jag själv ta hand om mig,
om jag känner rädsla för egna reaktioner? Hur kan jag få stöd för någon annan? Socialt stöd, det har ju liksom väldigt stor betydelse för att främja motståndskraft och återhämtning. Alltså familj, vänner och kollegor och så. Och det kan ju kanske vara svårt nu på många olika sätt. Här sitter vi och möts digitalt liksom. Jag hade ju velat träffat er fysiskt liksom, i ett rum där vi hade haft liksom, på något sätt en närmare kontakt. Och jag tänker att vi mår ju ofta liksom, bra av det, att få den här dialogen liksom, tillsammans. Sen är det här ett väldigt bra alternativ, tänker jag, att vi ses. Och det tänker jag att vi också kan ta med oss. Om socialt stöd är väldigt viktigt för mig, hur kan jag finna det på kanske andra sätt i den här omställningen som är, eller i vardagen. För den är oftast ganska viktig, och det är kanske någonting som saknas för många just nu. Så det kan man ju fundera på, hur mycket behöver man själv? Och sen det sista här som hopp. Det kan ju vara så här att det upplevs hopplöst på olika sätt. Och då handlar ju det inte om att förmedla att allt kommer att ordna sig eller att allt kommer att bli bra. Alltså, för det vet vi ju inte. Men det handlar kanske om att skapa en känsla av alltså, en normalitet. Eller på något sätt en ro för att liksom vara i den här situationen som man befinner sig i. Hur kan jag liksom, kan jag få tröst av någon? Kan jag liksom, hur kan jag stå ut i den här situationen som är just nu, att liksom vara närvarande och att kanske få möjlighet att uttrycka känslor med andra personer, liksom skapa en gemenskap på något annat sätt än vad man kanske vanligtvis har gjort och som kanske inte riktigt är möjligt nu. Och där ställer jag den frågan, vad behöver jag? Att det kan vara någonting att reflektera kring. Vi går vidare lite. Den här bilden är ju på något sätt grundläggande i den liksom, teorin jag bottnar i KBT. Och den är ett sätt att strukturera lite grann hur man kan känna sig och hur man kan må. Och KBT är ju ett samlingsnamn för olika former av psykoterapier med utgångspunkt i kognitiv psykologi och inlärningspsykologi. Och ett centralt antagande är att förändringar av tankemönster kan ge känslomässiga förändringar och beteendeförändringar. Så att de här olika rutorna eller så kan liksom förändra varandra och man kan jobba med dem på olika sätt för att skapa ett beteende som är bra för en själv liksom, i utgångspunkt kring. Men vad är det som är viktigt för mig? Hur vill jag leva mitt liv? Är det någonting just nu som jag försummar? Och kan vi kartlägga det? Kan vi titta på det? Vad har jag för tankar? Vad känner jag? Och hur är det för mig kroppsligen när jag känner på det här sättet? Att titta på det och bli medveten om det. Och sen att se, hur blir det i mitt beteende gentemot mig själv och gentemot andra. Nu skulle vi kunna prata om den här mycket, men jag tar den lite kortsiktigt så kan vi liksom gå tillbaka till den sen om vi vill. Men vi kan ta till exempel, om vi tar ett exempel från just nu, en situation kring corona och hur det är för mig. Då kanske jag kan få tankar, men tänk om jag drabbas. Tänk om det skulle hända mig.
Hur skulle det bli för mig i framtiden? Hur skulle jag klara det? Vem skulle ta hand om mig? Hur skulle det gå? Och de typen av tankar kan ju för mig leda till en liksom, känsla av oro. En oro, tankar i huvudet som snurrar. Som gör att jag kanske blir orolig i magen. Jag känner mig spänd. Jag blir liksom inställd på att liksom kämpa mot det här på något sätt. Och hur blir mitt beteende då? Ett inre beteende, det kan handla om vad får jag för tankar? Liksom? Vad är det för någonting som snurrar där inne? Och ett yttre beteende är någonting som man kan se. Hur gör jag då? Det kan ju bli att jag drar mig undan på olika sätt. Jag träffar inte människor. Och det kan ju på många sätt nu vara liksom relevant i den här situationen att vi ska vara försiktiga. Men det kan ju också göra att jag liksom mår sämre av att inte ha den här kontakten. Och att jag kanske drar mig undan, blir isolerad till exempel. Och så tittar man lite på det. Hur blir det på kort sikt? Det kan ju vara så att ofta så gör vi ett beteende för att det på något sätt gagnar oss kortsiktigt. Att ja, men då dämpas lite min oro kanske. Eller det känns lite mindre om jag ändå liksom försöker skapa den här kontrollen. Men på lång sikt så kanske jag mår sämre av det. Och det beror ju förstås på utifrån den specifika personen, situationen. Och den omgivningen jag befinner mig i. Liksom. Men den här modellen kan användas lite grann för att undersöka vad är det som kan ge problem. Men också vad som kan vara liksom, gynnsamt. Vad är det för beteenden jag gör som hjälper mig? Liksom. Nästa bild lite. Funderar vi lite grann på vilka metoder är jag använder i mitt beteende som liksom förstärker mig och som gör att jag utvecklas eller lär mig nya saker. För inlärningsteorin hjälper oss att se, men okej, jag gör på ett visst sätt, men jag kan också göra på ett annat sätt, även fast det känns väldigt svårt liksom. Att jag kan på något sätt kartlägga vad är det jag gör för någonting. Och hjälper det mig eller skälper det mer mig. Och här har jag tagit upp lite olika metoder som man kan använda sig av. Jag tänkte bara liksom lite kort gå in på dem. Sen kan man titta vidare på det om man vill. Den första här, modellinlärning. Det är lite det här hur som vi gör som barn, tänker jag mycket. Hur gör andra? Vi tittar på dem och så lär vi oss. Och så imiterar vi. Och så gör vi likadant. Liksom. Positiv förstärkning. Det innebär att en konkret liksom, konsekvens tillkommer. Då ett beteende utförs. Vilket liksom ökar sannolikheten för att beteende ska uppvisa det här beteendet igen. Till exempel, man ger en godbit åt en hund som har varit duktig i någon bemärkelse. Och den förstår då att det här var ett bra beteende, det kan jag fortsätta med. Eller man ger en medalj som den här personen på bilden. Men det kan också vara någonting negativt. När vi pratar positiv förstärkning så är det inte positivt och negativt som bra eller dåligt. Utan positivt innebär att beteendet ökar. Så det kan ju också vara så här, till exempel om man har en chef som klagar på en. Man behöver göra på det här sättet istället. Och då kan ju ett beteende öka att man behöver göra de här arbetsuppgifterna till exempel. Så det behöver inte vara positivt eller negativt på det sättet. Och negativ förstärkning, det innebär att kommande förväntad konsekvens uteblir. Det tas bort då ett beteende utförs.
Och då slipper man ju på något sätt liksom obehaget som det ger. Vilket ökar sannolikheten att en individ ska liksom göra det beteendet igen. Man till exempel, man talar om för barnen att de ska borsta tänderna för att slippa tandtroll. Eller man tar på sig ett bilbälte för att minska risken för att krocka, till exempel. Intermittent förstärkning. Det är en bild på en fiskare här, ser ni. Och det är när det blir förstärkning lite då och då. Och jag tänker att den förstärkningen är väldigt gynnsam när man väl har lärt sig ett beteende. Om man till exempel har lärt sig och fått förstärkning varje gång man har gjort ett beteende, så behöver man inte få förstärkning varje gång. Alltså jag tänker, en fiskare får ju inte en fisk varje gång den fiskar, men den får ibland. Och det gör att beteendet också blir väldigt starkt i längden. Och utsläckning, det handlar om att, ja, som det står här, beteendet tynar bort. Att man liksom ignorerar det beteendet och att man på det viset gör att det blir att man inte fortsätter göra det. Så. Och sen har vi också med bestraffning, som är nog det som minst hjälper oss, kan man säga. Att då lägger man till något slags obehag i situationen av ett befintligt beteende. Och ta bort chansen till att individen får det den önskar. Så det syftar alltså till att minska sannolikheten för att ett visst beteende ska återupprepas. Men om man bestraffar, nu tar jag det här hundexemplet igen. Om man bestraffar en hund varje gång den tar kontakt med andra fotgängare, att man säger till den på något sätt, då kommer den troligen att sluta med detta. Men det sker kanske inte på frivillig väg, som är en viktig komponent för att ett beteende ska bli bestående. Är det här någonting jag vill? Är det någonting som är viktigt för mig? Och då kommer ju frågan här, vad ni tänker är det bästa sättet för att förändra eller öka ett beteende? Och då är ju det vinnaren, det är belöning eller positiv förstärkning som ger den bästa liksom, effekten. Och det tänker jag man kan ha med sig om man ska göra ett förändringsarbete eller göra någonting som man mår bra av. Om någon gratulerar mig till ett bra arbete eller om man får löneförhöjning för något, så kan det öka sannolikheten för att jag ska fortsätta. Men detta är också individuellt. Vad som förstärker en viss individ. Så det måste man ju också ha med i beräkningen. Det som är förstärkande för mig kanske inte är förstärkande för dig. Att se till vad är det som är viktigt för en själv. Liksom. Och att utsläckning då blir en i samklang med belöning. Att man förstärker det som funkar och det som går bra. Men att man ignorerar det som inte gör det, kan man säga. Och att man längs med vägen då behöver ställa liksom rimliga krav på sig själv. Om jag vill göra någonting nytt eller vill prova någonting som jag inte har gjort innan, så behöver jag också ställa liksom rimliga krav på mig själv. Så att det inte blir för höga krav som gör att jag inte kommer ta mig an det. Liksom. Den här tänker jag kan vara bra att ha med sig. Att människan plågas inte av tingen i sig, utan av sitt sätt att uppfatta dem. Att man kan aldrig avgöra hur någonting påverkar en person utan att veta vem den personen är. Och dess erfarenheter och hur den tolkar saker. Att det är viktigt att ha med sig. Alltså att vara ödmjuk
inför varandra egentligen. Och om man ska ta corona som situation här, som är lite fokus här, så tänker jag så olika människor ser på corona och hur man beter sig och hur man ställer sig till den. Och att vi kanske måste vara ödmjuka och ställa oss i varandras liksom, skor liksom, för att förstå varandra. Ja. Och de enda perspektiv som vi egentligen kan förändra, om vi vill det, är ju oss själva. Om vi vill. Och om det behövs, tänker jag. Det här är en tanketriangel som har forskats fram av någon som heter Beck. Och där man kan ha med sig lite grann kring liksom, hur ser jag på mig själv? Hur är min självkänsla? Hur ser jag på omvärlden och min omgivning och de människor runt omkring mig? Och hur ser jag på framtiden? Om man ser sig själv på ett liksom, negativt sätt, eller man kan uppleva att man har en liksom, sämre självkänsla eller självbild, så kan det också vara att man gör tolkningar av miljön som på något sätt försummar ens behov. Och det gör ju att också framtidsbilden kan påverkas av det. Så det kan vara att utforska det. Jag tog med ett exempel på den triangeln där, på tankar som man kan ha vid depression. Om man känner sig deprimerad, det kan ju vara att man har en långvarig nedstämdhet som inte går över. Att man har svårt att glädjas över något, eller att man har nedsatt aptit eller sömnsvårigheter. Att kris kan ha skapat liksom, en situation som känns övermäktig. Till exempel kan det här vara ett sätt att tolka situationen då. Att man tänker att busschauffören körde ifrån mig och han är hänsynslös och bryr sig inte om mig. Och att man kan ha en tolkning av sig själv i den situationen. Att man anklagar sig själv. Och det man då kan utforska lite tankemönster som inte är hjälpsamma. Alltså att man tittar på de här tankarna som man har i en specifik situation och ser, är de hjälpsamma eller hjälper de mig mer? Och alla har vi tankefällor. Vi har alla fördomar om oss själva och om andra och så. Men att titta på dem och se, kan det vara så här att jag uppmärksammar en viss del av det här problemet och att jag inte ser hela bilden till exempel. Att jag tar det här personligt, fast det kanske egentligen inte handlar alls om mig. Det kan ju vara någonting annat. Det kan också vara att man tänker i katastrofer. Jag klarar inte av det här. Och att man liksom hårdrar det så att hela situationen blir väldigt katastrofal. Och att allting blir hopplöst och att det kommer att sluta i framtiden i en total katastrof. Så kan man liksom börja tänka. Sen tankeläsning. Jag vet inte om ni har varit med om det. Men man tror sig veta vad andra tänker. Och ibland kan ju det stämma. Eller hur? Ja, men precis så. Det var så du tänkte. Men ibland kan det ju vara så att den andra personen tänkte något helt annat. Och oftast så är vi är ju väldigt bra på att tänka negativa tankegångar för vår överlevnad i grunden. Men många gånger så i många situationer så handlar det ju inte just om överlevnad just nu. Så att ibland kan det vara en nackdel. Ibland är det en fördel förstås. Så det jag tänkte här, först och främst så behöver man liksom kartlägga, kolla lite grann, observera sina situationer.
Och sen kan man ju fundera kring, stämmer den här tolkningen som jag gör? Kan det vara så att det finns andra tolkningar? Och hur skulle andra kunna se på det här? Och hur kan jag prova vilken av de här som stämmer? Och kan jag göra på något annat sätt än vad jag har gjort i den här situationen? Om jag till exempel inte skulle dra mig undan och isolera mig på det sättet som jag gör. Skulle något annat vara hjälpsamt? Skulle jag må bättre då? Och hur skulle jag göra då för att det ändå skulle kännas säkert, kan man säga. Ja. Nu har jag en liksom avslutning övning här. Jag vet inte riktigt, Anette, om vi liksom hinner med den eller hur det ser ut på den fronten. Det har inte kommit någon direkt fråga och det är ju 7 minuter kvar, så att vi skulle kunna göra det. Ja. Och som sagt, det blir ju ganska kortfattat liksom själva föreläsningen, så ni får gärna liksom läsa vidare och reflektera till nästa gång också som vi ses. För det kan ju uppkomma frågor i efterhand, tänker jag. Jag tänker att man får gärna mejla frågor in på min mejladress ligger ju på den sidan där ni hittade länken till det här. Så att är det så att ni har någon fråga kring det som Anneli nu har tagit upp eller att det är någonting ni har saknat i sammanhanget, så kan ni skicka in det, så ser vi vad vi kan baka in i det som är tänkt. Kommer. Vi har ju 2 tillfällen till. Ah. Och både Anneli och jag har haft tanken hela tiden att det ska vara rätt så flexibelt utifrån vad ni önskar att det ska tas upp, så att ni har alla möjligheter till att påverka. Sen får vi se vad som är möjligt att få ihop, för det kanske blir för personligt eller så. Och då går det inte. Men går det, så vill vi ju anpassa det så att ni känner att ni får så mycket ut som möjligt av de här tillfällena som är. Precis. Och jag lagde in en liten observationsövning här, så jag tänkte vi kanske tar en 4-5 liksom minuter till denna som en avslutning. Och jag vet inte om ni känner till liksom medveten närvaro eller mindfulness, och den kan vara en hjälp i att liksom stanna upp och reflektera lite grann. Hur känner jag i den här liksom situationen? Och det kan ju vara i en formell övning som vi gör här. Men det kan ju också vara i vardagen som jag befinner mig i. Hur känner jag i den här situationen just nu? Och skulle det hjälpa mig att vara närvarande? Att observera, alltså, vad är det jag känner nu? Vad är det jag tänker nu? Ja. Men jag tänker att vi avslutar med en liten kort övning där ni liksom befinner er där ni befinner er och är på det sättet som ni känner. Och börja lite här med att liksom bara landa lite grann där ni är och ta ett andetag. Och att ni bara följer det andetaget. Att ni andas in genom näsan och känner hur bröstkorgen fylls av luft. Och låter luften långsamt strila in och ut genom läpparna. Och kanske släpper ner axlarna och känner lite hur kroppen känns just nu. Och så skulle jag vilja att ni bara styr uppmärksamheten mot omgivningen där ni just nu befinner er. Att ni bara ser er omkring och bara noterar utan att värdera eller bearbeta det du ser. Bara notera om du hör några ljud.
se färger, former, känn lukter, ljus och ljud. Och att du nu bara beskriver det du har uppmärksammat. Att du sätter ord på det. För dig själv. I ditt huvud. Och att inte tolka och att inte döma. Och inte värdera. Och att beskriv liksom faktamässigt, hur ser det ut runt omkring dig? Så skulle jag nu vilja att du bara styr uppmärksamheten mot kroppen. Alltså gör en liten översikt hur det känns där just nu. Bara notera, liksom, utan att värdera eller döma. Och gör på samma sätt här. Att du bara beskriver det med ord. Om du känner spänningar någonstans. Om du har ont någonstans. Om du är trött. Eller pigg. Det kliar någonstans. Eller på annat sätt. Och sen att bara se tankarna som tankar. Att notera vad det är som kommer just nu för tankar. Och bara låta dem komma och gå. Och att du på samma sätt funderar på vad du känner just nu. Och att låta det få kännas. Om du är ledsen, rädd, glad, arg eller någonting annat. Bara låt det vara så. Och jag tänker att du här och nu bara liksom går tillbaks till din andning igen. För vi ska alldeles strax avrunda. Och att du bara för en stund följer dina andetag. Och när du känner dig redo, bara avrunda övningen och kommer tillbaka till där vi befinner oss. Ja, det var en kort liten övning här på slutet. Som skulle kunna vara en liten hjälp i att bara observera och beskriva hur det är för dig just nu. För att ta ställning till och ha med sig det kanske i nästa föreläsning och frågor kring det. Jättebra Anneli, tack så mycket. Det är inte alltid så lätt att bara observera utan att döma runt omkring. Jag märkte själv när jag tittade omkring, jag bara, åh gud, där ligger en sladd, den måste jag plocka undan. Ja. Så det är en jättebra övning att verkligen liksom bli medveten om hur snabb man är att lägga värderingar i olika saker. Och vilken form av värderingar det är och hur det påverkar en. Mm. Det här är jätteintressant och jag är så glad att vi har två tillfällen till. Ja, men vad härligt att höra. Ja, vad fint. Jag hoppas att det på något sätt har varit hjälpsamt
och plocka lite av det som ni själva vill. Jag tänker lite som ett smörgåsbord, att man kan smaka på det man vill, och det man inte vill behöver man inte. Alltså att vi nuddar lite vid olika ämnen som kan vara hjälpsamma. Jag är ju föreningsutvecklare i södra Sverige. Jag presenterade inte mig själv innan när vi körde igång. Men Anette Strandberg heter jag och jobbar som föreningsutvecklare i södra Sverige. Och på nevro.se under föreningar så finns olika digitala aktiviteter som vi har i vårt projektområde. Och de är öppna för vem som helst inom Nevro att delta i. Där finns dels möjlighet att fika en gång i veckan just för att testa på hur tekniken är. Ett sätt att inspirera era egna lokala föreningar att ordna egna fikor. Så att kom gärna och var med. Där är spelkväll, en quizkväll som med det småländska höglandet arrangerar på lördag. Så att där finns väldigt många olika möjligheter att vara med på digitala aktiviteter inom Neuroförbundet. Det gäller bara att hitta dem. Och så får ni inspirera era egna föreningar till att arrangera lite olika saker. Och jag hjälper gärna till med lite tips om det skulle vara så.